Hallå, Pia här. Vi är nere vid älven idag. Vid Färjenäs. Jag ska kolla in lite fåglar. Vad har vi här? Lite änder kanske. En trut. Ja, något att börja med. Då får vi se om det dyker upp en och annan mer när jag skramlar med påsarna. Okej, har vi några fler än bara trutar och änder? Jag undrar. Älven har sina mysterier. Där har vi två stycken. Småskrake. Dykänder. De här är inte dykande. Men de slåss bra. Ilskna jävla typer. Vi piffar upp sig efter fighten. Och kolla, har vi någon kvar här på beachen? Ja. Ja, några stycken. De kom tillbaka. Oj, där är faktiskt en skrattmåsungdom. Oj, en väldigt vit, trodde jag. Nej, men den är inte alls vit. Den har ju svart svans. Väldigt udda teckning på den lilla pippifågeln. Så där slutar vi idag. Och jag kanske återkommer med fler pippifåglar. Om ni tyckte den här var kul. Så... hör det gött, så ses vi kanske igen. Bye bye.